Det finns ju sådana här självhjälpsböcker för i princip allt, och vi vill väl alla bli lite smartare och trevligare och duktigare på i princip allt. Ja, så det säger du. Ja, jag behöver det, känner jag. Så kan det vara, och många människor tar hjälp av de här metoderna. Två forskare, Carl Cederström och hans brittiska kollega Andrew Spicer, bestämde sig för att pröva en metod för varje av årets månader och senare skriva en bok och utvärdera det här experimentet. Hjärtligt välkommen hit, Carl. Tack så mycket. Din kollega befinner sig i England, där boken också har kommit ut, liksom i USA. Det här att testa självhjälpsmetoder, varför var det viktigt? Ja, vi har varit intresserade av självhjälpskulturen sedan tidigare och hur den har integrerats i det samhälle som vi lever i väldigt hög grad. Och vi har tidigare också skrivit om de här metoderna, om den här kulturen från ett ganska kritiskt perspektiv. Och många personer har i sin tur varit kritiska mot oss och frågat, har ni provat de här sakerna själva? Så då bestämde vi oss att vi under ett års tid skulle prova allt mellan himmel och jord. Allt det som den här självhjälpskulturen har att erbjuda. Och era forskningsområden i vanliga fall, vad är det? Ja, det är företagsekonomi, och det som är kopplingen här, det är att vi i väldigt hög grad idag förväntas styra oss själva, förhålla oss till oss själva som företag. Vi ska målstyra oss själva, projektstyra oss själva, hela tiden se på vilket sätt vi kan bli bättre, mer lönsamma och så vidare. Men det här med självhjälp, ja, det säger sig självt, självhjälp, då är man ju ensam. Ni var två om att göra den här boken. Var det något problem med det när det handlar om självhjälp? Ja, alltså för varje månad så hade vi ett nytt område, och de här områdena kan man ju tolka på väldigt många olika sätt. Så att vara två personer gav vi oss möjligheten att testa fler saker och prova annorlunda eller olika metoder. Den andra fördelen också, det var att det var någon form av samtalspartner som fanns. Att det blir någon typ av dialektik helt enkelt. Att jag gör en sak och den andra gör en annan sak. Och det här är flera olika områden som relationer, sex inte minst har vi redan skvallat om på morgonkvisten. Moral, godhet, men effektivitet. Det var ett av de områden som fungerade bäst. Berätta, vad gjorde du för någonting? Ja, jag träffade en produktivitetsexpert i början av månaden, och han tog fram ett schema tillsammans med mig. Jag skulle vakna strax före fem varje morgon, ta en snabb promenad, sen sätta mig ner och skriva med hjälp av den här Pomodoro-metoden som det kallas. Då man sitter och arbetar koncentrerat utan att göra någonting annat i 25 minuter. Och när klockan ringer så ställer man sig upp och tar en 5 minuter lång paus, och sen så fortsätter man sådär så länge man orkar. Det här är en metod jag diskuterade med mina tonåringar igår, för det här är någonting man tydligen får lära sig i skolan också, att man kan arbeta enligt tomatmetoden då. Men vad händer om man hamnar i någon slags flow där? Ska man fortfarande bryta efter 25 minuter? Ja, det ska man göra. Och fördelen med det är att det sen blir väldigt lätt att fortsätta efter den här 5 minuters pausen. Då har du inte den här uppstartsperioden som man har i vanliga fall. Får man surfa liksom på de här 5? Får man göra vad man vill på de här 5 minuterna? Man får göra vad man vill, men helst ska man göra så lite som möjligt. Men det som är bra är att om man under de här 25 minuterna kommer på att jag måste titta den här boken, eller jag ska titta på någonting på min mail eller på min telefon, så kan man säga att då gör jag det i pausen. Och när pausen kommer så har man i regel glömt bort det där ändå. När ni har testat allt det här, det måste ju finnas då en del som verkligen har funkat jättebra och sen en del saker som har varit trams. Hur gick det med sexet egentligen? Ja, nej, jag vet inte. Det skulle bli multiorgasmisk, var det inte så? Det var exakt. Det första som jag hade tänkt att jag skulle göra, det är att jag skulle lära mig då att få en orgasm utan att egentligen ta på mig själv överhuvudtaget. Och det första jag gjorde dag 1 juni månad var att jag begav mig till en av de här sexbutikerna som finns i Stockholm och frågade hur jag skulle bära mig åt att göra det. Och den här personen som var i butiken pekade på ett av en sån här prostatavibrator och sa att det här är någonting som man kan använda för att göra just det. Jag kände en viss tveksamhet i det i den början och träffade andra experter som pratade om de här teknikerna. Man skulle använda sig av andliga tekniker framförallt för att kunna bli multiorgasmisk. Men även det var väldigt svårt. Och slutsatsen där, det var att för att man ska kunna nå den här höjden av sexuell, bli en sexuell kungfumästare som de kallar sig själva, så måste man lära sig att älska med sig själv. Och det blev väldigt uppenbart att jag inte var så jätteintresserad av att ha sex med mig själv helt enkelt. Jag kan bara säga det helt kort, för jag ägnade nämligen på ett program jag jobbade med ungefär ett års tid en väldigt kvalificerad researchstab åt att leta reda på det vi trodde fanns, nämligen ejakulationsmannen som klarade det du beskrev. Vi hittade inte den här personen, så jag är osäker på om det någonsin har existerat. Ja, ja. Okej. Ejakulering är någonting som de ser ner på de här personerna. Ja. Det är orgasmen som man ska eftersträva. Ja, just det. Ja. Och det är väldigt viktigt att kunna skilja mellan dem där, även om det för mig inte var jättetydligt. Ja. Jag tänker på det, för dag 1 gick du till den här butiken, tittade om sen dag 25, då märker man att du tycker att det har blivit lite jobbigt, för du testade allt på en gång, både med dildo och lösvagina. Ingenting händer. Och då tar du en bild och skickar till din författarkollega.
För visa din misär. Ja, nej, men jag tror att alltså hela det här projektet handlar ju om... Det blev ett projekt av rader av misslyckanden helt enkelt. Jag tror att det är också det var ju skildringen och delvis den slutsatsen av det här projektet. Att den här självhjälpskulturen påminner oss om allt som vi kan göra för att bli bättre. Det finns ingen del av vårt liv som vi inte kan förbättra. Inklusive då onani, som är ett område som jag tidigare inte har funderat på om jag ska försöka optimera eller göra bättre. Mm. Men plötsligt börjar du se ditt liv och du börjar granska ditt liv med väldigt kritiska ögon och du inser hur icke-optimerad du är. Och istället för att få alla de här framgångarna som man då lovat så såg vi hur misslyckande efter misslyckande radades upp. Men hur kopplar du tillbaka det här då till ditt forskningsområde? Om man ser på företagskulturer så att säga. Mm. Bör man lägga mindre fokus på prestationsoptimering? Ja, alltså jag forskar inte på frågan om hur man ska göra företag mer lönsamma utan jag är intresserad av att titta på de trenderna som företag hakar på. Och företag är ju väldigt intresserade och har varit ganska länge att föra in den här typen av metoder som man hittar inom självhjälp. Inte minst för att göra personer mer produktiva, för att göra personer på arbetsplatser mer hälsosamma och starkare. Och jag lägger inga större moraliska värderingar i om det här är rätt eller fel, utan är mer intresserad av att skärskåda det här och försöka förstå det här som en trend från ett samhällsvetenskapligt perspektiv. Men det som faktiskt fungerade var ju ändå hälsa, att du fick mer muskelmassa och såna saker som ju ändå bevisligen är bra för att leva länge, så att säga. Absolut. Jag menar, en generell slutsats är att det är vissa saker som man kan göra med viss framgång. Man kan bli starkare, man kan gå upp i vikt. Jag gick upp 14 kilo under det här året när jag proppade i mig de här weight gainer-pulverna som de kallas. Ingenting jag skulle rekommendera personer som tycker om att leva ett njutningsfullt liv. Men det funkar. Det funkar att bli mer produktiv. Det funkar att optimera kroppen. Men de här andra värdena, relationer, vänskap, godhet, är desto svårare att optimera. Men du, det har ju varit en stor egoboost kan man säga. Du har haft full fokus på dig själv det här året. Hur har det varit att leva med och umgås med? Har du bara tänkt på dig själv? Det har nog varit ganska hopplöst att leva med mig under det här året. Men jag vill också säga att lika mycket som det här är en egoboost och någonting väldigt, väldigt självcentrerat så är det också någonting otroligt självutplånande i den här typen av projekt och den här typen av kultur mer generellt. Det handlar hela tiden om att jag ska bli bättre, jag. Men till slut så blir det här jaget som någonting nästan främmande som man inte vet vad det är längre. Och det är väldigt svårt att se vad som är kvar av mitt ursprungliga jag. Mm. Hur skulle du då rekommendera människor som kanske använder sig av den här typen av litteratur att förhålla sig till den? Alltså det vi har försökt göra här är att skapa någon form av, inte anti-självhjälpslitteratur, men någon form av ett alternativt narrativ. Normalt sett så är det här den typen av hjältesagor där en person testar allting. Allting är en framgång och sen så berättar man för folket hur man ska göra för att bli bättre. Det vi har försökt göra här är en liksom mer mänsklig rapport om vad som egentligen händer när man... konfronteras med alla sina tillkortakommande som personer. Så slutsatsen är ju i sådana fall att man gärna får acceptera många av de begränsningar vi har som människor. Mm. Men se månad för månad här nu, det har handlat om kropp och hjärna, relationer, sex och njutning. Vilken månad var den som gav dig mest? Ja, den månaden som jag trivdes bäst med var utan tvekan juli, som var en månad då vi skulle optimera njutning. Och jag började röka. För första gången, jag slutade röka för ungefär 5 år sedan och under 10 dagar så fick jag röka ohämmat. Och att få ge sig hän den här typen av hedonistisk livsstil under en begränsad period var fantastiskt. Så juli som var njutning var bättre än juni som var sex? Definitivt. Och allra bäst... Rökning är bättre än sex? Jag skulle inte rekommendera någon att röka naturligtvis, men det var njutningsfullt och på det sättet så fyllde det syftet. Var det kanske kravlösheten som var det sköna där? Det var absolut kravlösheten att få göra saker utan skuld och skam. Mm. För väldigt mycket av det här handlar om att hela tiden känna att man är dålig och att man hela tiden kan bli bättre. Och här helt plötsligt, i mitten av det här projektet, när vi var otroligt utmattade, så var det såklart väldigt skönt att få en liten paus. Och i slutet av den här månaden så ägnade jag mig åt någonting som kallas för idleness. Som innebär att man egentligen inte gör någonting överhuvudtaget. Där lättjan och njutningen upphöjs till någon form av livsfilosofi. Och det var ju också otroligt njutbart. Men jag förstår att du har tagit med dig 2 saker därifrån. Dels träna minnesteknik, det har vi inte varit inne på. Du kan lära dig 1000 decimaler på pi, metoder där. Och just att kanske bara göra ingenting ibland. Absolut.
Det är någonting jag lärde mig. Är det det viktigaste du tar med dig? Nej, jag skulle nog säga att den här metoden för produktivitet är någonting som jag fortfarande använder och som fungerar väldigt bra. Och jag tror att om man kan kombinera de här sakerna så är det väl någonting som är väldigt bra. Att arbeta när man ska arbeta och göra det effektivt. Och sen när man inte gör det, ägna sig åt idleness. Inte vara fångad i den här känslan av att hela tiden vara mer produktiv eller... Vad tror du om framtiden för självhjälpsböcker? Jag menar, vi har ju faktiskt en president i USA nu som har skrivit just självhjälpsböcker. Vad tror du om framtiden? Ja, inte bara skrivit självhjälpsböcker. Han är också väldigt starkt influerad av Norman Vincent Peale som var hans vigselförrättare 1977. Och Norman Vincent Peale är en av självhjälpens absolut största förfäder. Skrev 1953 den här boken The Power of Positive Thinking som har sålt i miljoners exemplar. Och problemet tror jag när man ser personer som Donald Trump, även andra personer på i USA, Oprah Winfrey också, som har det här inflytandet, det är att man fortsätter eller fördjupar den här väldigt individualistiska kulturen vi har, som i regel är väldigt oförlåtande mot personer som inte lyckas optimera sina liv. Vad intressant. Skulle jag säga att är anti-självhjälpskulturen socialistisk? Jag tror att, ja, men eventuellt, om inte socialistisk så i alla fall mänsklig och försöker titta på andra värden som ligger bortom produktivitet och den omedelbara nyttan som vi förväntas göra som människor. Och precis, befria människorna från skuld och skam kan man väl säga. Ja. Tack så mycket. Och det var lite befriande och lite roligt faktiskt att läsa många av de här kapitlen tycker jag. Tack snälla för att du kom hit.